Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Så här mitt i höstmörkret så är det dags för den årligen återkommande Karlstad Beer and Whiskey Festival, Skål. Detta år var lite speciellt då två mässor blev en. Karlstad Beer and Whiskey Festival gick samman med den nyare mässan, Skål. På mässan den 1-2 november på Karlstad CCC så bjöds det på massor av öl, whisky, rom, likörer och delikatesser. Chris Wine, berätta lite. Svensk leverantör. Vi importerar sprit och vin. Framförallt stora på vindelen. Sen så vår starkaste sprit är sourfisk och fishshot. Det är ju en del som är bekanta om du tar den flaskan som är där. Ja, va, där känner väl de flesta igen, tror jag. Ja, det är ju där allting startade. Det kommer från Danmark. Som är från... Fisherman Friends, halstabletten helt enkelt. Så eukalyptiska smaker. Väldigt fräsch och härlig. Det är härligt när man tittar här. Det är ju mycket olika färger och sådär. Mycket och färger. Det, jag ska visa Magnusen här också. Den en sour fisk heter den till och med. Det här är kryptonit. Så det är den här godisen som vi håller här också. Som är smultron lakris smak på. Lågprocentigt, 15% i alla våra sour fisk range här. Med massa roliga smaker. Mycket godis inspirerat. Ni var här förra året också, berättade du? Det var vi. Och det var jättetrevligt. Och det är alltid roligt att få komma tillbaka. Jättehärlig gin. Kommer från Skottland. Handgjord. Ganska florala toner. Infusad med lite rosor och lite gurka. Så det passar fantastiskt gott i en gin tonic. Eller bara som den är. Helt enkelt också. Är det någon ny modell eller någon ny smak? Eller? Det här är en ganska beprövad modell som har funnits ett tag nu. Blivit väldigt populär senaste åren. Så vi vill bara visa att vi finns och laga lite drinkar och visa upp vad man kan göra med produkten. Jag har ju här idag en hel radda här med olika, vad är det för någonting? Stämmer alldeles utmärkt. Lite olika drinkingredienser. Vi har kommit på en liten cocktail vi ska servera här idag. Så vi har lite äppeljuice. Vi har en liten te- och pepparsirup som är hemmagjord. Vi har lite färsk citronjuice. Lite sockerlag. Lite angostura bitter då. Och så lite färsk mynta för att garnera drinken med den sen. Då gör vi lite enkelt med våran fantastiska gin här då. Så dryger vi ut den med lite äppeljuice. Så har vi te- och pepparsirupen där i en härlig sötma. Och balanserar vi ut med lite syra. Och avsluta med en liten droppe bitter för att balansera ut syran där. För en som inte är lite insatt i det här, det är ju rena vetenskapen det, va? Det kan mycket väl se ut så faktiskt. Jag tänker på gin och äppeldricka. Mm. Det finns ju en idé med varför vi har, de använder ju te också när de gör gin, så det passar ju väldigt, väldigt bra tillsammans då faktiskt. Så idén är att man vill framhäva de smakerna som finns i ginen på ett lite bättre sätt. Jag tänkte bara nämna det att vi har ju då också, när du frågar om fler sorter, så har det kommit ut en ny limited edition, Hendrix Midsummer Solstice. Där man har helt enkelt, som också är infuserad med blommor. Som kommer då från, man är inspirerad av midsommarsolen som alltid står uppe, och då har man plockat de blommorna när de pikar och infuserat i den här. Så den är ännu mer floral. När man blandar här då, vad är populärast? Du, det är svårt att svara på innan, men på förhand så tippar jag på att Stefans drink här kommer att gå varm. Jag frågade om det var öl här, men det var mjöd sa du? Ja, det är stor skillnad på öl och mjöd. Och en stående missuppfattning är att mjöd skulle vara en sorts öl som vikingarna drack, men det är riktigt så är det inte, det är lite större än så. Mjöd, det är en definition, det bästa sättet att förklara det, det är en definition. Om basen kommer från jäst honung, då är det ett mjöd.
Så det ska vara till minst 50% av alkoholen som kommer från jäst honung. Så kan man definiera som ett mjöd. Det är grundtanken. Men man brukar skylla på, man har lite mjöd är alltså samlingsnamn, så man skiljer på lite med olika varianter. Och traditionellt mjöd, det är enbart honung, jäst och vatten. Och påminner lite mer om vitt vin. Och det är honungens ursprung och dess förhållande, hur mycket honung man har i förhållande till vatten och sånt som avgör smaken. Och även vilka jästsorter. Sen kan man förutom det tillsätta andra saker som frukt och bär och örter i olika grader. Då får man bärmjöd. Och vi har några sorter som inte bara lite grann, det är en väldigt stor andel bärmjöd. De påminner mer om rött vin. Fast ändå liksom, det är ändå lite skillnad jämfört med rött vin, men de är pålika. Och så har vi den varianten som alla tror är mjöd, men som egentligen är mölska. Och det är alltså det där man honung, där man spett ut honung med malt. Drygt ut, honung var dyrt och svårt att få tag i. Det var ingenting man kunde få tag i några större mängder. Så man försökte ju alltid att dryga ut det på olika sätt. Och så på senare tid lyckades man dryga ut det med malt. Och då fick man den här ölliknande varianten med mölska. Men man brukar inte skilja på mjöd och mölska. Mjöd är mer som vin. Mjöd här då, jag trodde det var öl, men det påminner mer om vin alltså. Ja, äkta mjöd är mer som vin alltså. Och en sak, när folk hör att det gjorde honung så tror ju folk att det är sött. Men det är ju inte sött, alltså, man får tänka sig att alla alkoholdrycker är faktiskt framställda av socker i någon form. Så det mjöd specialiseras på torra mjöd, som några mjöd passar jättegott till ostron till exempel. Så vi är specialiserade på torra mjöd. Vi har alla smakvarianter från helt torra mjöd till mycket söta. Så vårt mjödhamnens tanke är att mjöd, det ska vara Nordens vin. Vi kan inte odla vindruvor här med någon bra kvalitet, men vi kan göra mjöd. Då pratar vi rom från hela Karibien som sen har tagits till Varberg och slutlagrats på svenska ekfat. Det låter som en rejäl process det här. Ja, det är det. Det är en väntans process, men en intressant också samtidigt. Med mycket utveckling och många variationer. Jag har sett att du har till och med sådana som är lagrade i 12 år här, och du lagrar den sista delen i Sverige då, eller? Ja, så att den är lagrad 12 år på ursprungsplatsen i destilleriet, och sen därefter så gör jag en slutlagring i Varberg då, så att de ligger uppemot 3 år i Varberg sen efter det. Varför rom? För att skapa en unik produkt med mycket större karisma och mycket större smaker. Det ser ut som ni har många olika sorter där. Ja, vi har 10 stycken med oss idag. Vi har lite fler ändå faktiskt nere på bryggeripubben hos oss. Då har vi väl 15 tror jag idag. Så att det finns lite att vara på. Där börjar det komma lite lokala bryggerier så här. Ja, det är jätteskoj. Vi är till och med 2 stycken i Karlskoga. Så att det är skoj. Det är roligt när det händer lite. Men när ni gör olika sorter här då, hur tänker ni? I min drömvärld så skulle jag vilja göra en öl för varje kategori som finns. Men det har vi inte plats för, så det kommer vi aldrig kunna göra. Men det hade varit roligt att kunna representera varje kategori eller varje sorts öl av Gammelbacka. Men tyvärr kommer vi nog inte kunna göra det, för då har vi mycket att göra. Och bli Karlskoga-öl här också, hockeyn är viktig. Precis, det är lite roligt. Det står ju BIK, men det står för bryggd i Karlskoga. Men vi gör faktiskt deras officiella BIKA skogöl nu för tiden också. Så att, Vad kommer det sig att ni tar vägen hit? Att Åbro har med på mer lokala mässor än vi har varit förut. Mer i Örebro och Karlstad och lite dylikt. Lite mindre orter än Stockholm och Göteborg som vi alltid har varit förut egentligen. Så mer lokalt. Öl har ni sett att ni har haft och vet att Åbro har sedan gammalt. Men det finns lite cider och grejer. Ja, men precis. Rekorderlig cider är ju dels marknadsledaren i Sverige, och en stor del är ju exportmarknaden i världen med svensk söt cider. Storbritannien och Australien och Nya Zeeland är väl de 3 stora där vi levererar mest till. Och allting görs nere i Vimmerby i vår egen lilla ciderfabrik. High Coast Whisky från Ådalen. Det juridiska namnet är Box Destilleri. Det var även vårt produktnamn och destillerinamn fram till 1,5 år sedan, när vi blev hotade av en stämning i USA för varumärkesintrång av Bacardi. Då valde vi att byta namn till High Coast. Okej, och jag ser det. Ni vill gärna att folk ska vara med i era fat här och föräldrar här. Ja, det är jätteroligt.
Vi har en stor mängd kunder i Sverige som äger egna fat hos oss. Vi har totalt sett fyllt över 7000 kundfat om 40 liter. Det ligger i tiden lite. Ja, det gör det. Det gör det verkligen. Whisky och lite aquavit och berätta lite. Ja, vi har ju stort produktsortiment. I vodkaprodukter har vi vodka, aquavit, limoncello, vintersnaps. Vi gör Falu brännvin. Aquaviten kan jag säga, gör lite reklam för. Den hade vi med på Nobelfesten 2018. Och 2019 kommer vi utöka på Nobelfesten med våran vodka. 2018, oktober, den 12, 19.00, fyllde vi whisky på lagret. 3 år från det vi fyllde faterna. Och idag då har vi ju 4-årig whisky med oss här idag. Det ligger fortfarande kvar på fat. Men den kommer att bli bra. Den är 4 år idag. Men för att vi ska komma in i whisken här så är vi tvungna att lägga på fat. Och det är en investering på några år. Ja, tid och pengar är whiskyinvestering. Och tiden gör ju att det blir en bra whisky också. Värmländsk alkohol. Värmländsk whisky, den enda whiskyn i Värmland. De har ju, det finns ju tradition att tillverka egen sprit i Värmland, men whisky har de aldrig tillverkat förut. Det är samma nivå? Nej, det är det inte. Det är två skilda saker. Isländsk kvalitetslakris. Alla råvarorna kommer från Island och allting är gjort och producerat där. Närproducerat. Det är ju whisky och öl och vin och allting här. Passar det med lakrits det där då? Absolut. Vi har ju några sorter här som är perfekt att ta till ett kallt glas kava till exempel. Sen har vi även våra lakritschips här som är väldigt goda ihop med en öl eller ett kraftigt glas rödvin. Är väldigt smakfullt faktiskt. Sen har vi även några sorter lite längre bort här som passar väldigt fint ihop med en IPA. Som gifter sig väldigt fint i smakerna. Sen har vi den supersaltaste där inne och den går också även väldigt bra ihop med en kall kava. Så det kan jag verkligen rekommendera. Sen har vi även lite lakritssalt här borta som man kan ha. Vissa tycker om att strö lite salt på ölen och det kan vara lite tips faktiskt. På ölskummet. Okej, Granger, är det cigariller då eller? Det är precis, det är cigariller. Så det här är då Granger Bronze. Den lanserades i år. Och just den här är faktiskt smaksatt med rom. Jag vet inte om du vill dofta lite. Väldigt specifik smak. Så det är ganska trevligt. Och lite kortare så där då. Kan vara kallt ute och så där här i Sverige. Hur smakar den bäst? Är det när det är kallt ute? Jag tycker nog att den smakar bra allt som oftast. Men när det är kallt ute kanske man inte vill ställa sig med en sån här. Vilket är väldigt trevligt. Men det tar ju lite tid. Och det har man inte alltid. Och som sagt, är det kallt så tar man sig kanske inte gärna den tiden utomhus. Nu kommer vi in på cigarrer här och vänder lite närmare här så att du ser. Till och med en svart här som jag ser där uppe. Kan du de är lite dem? Mörkare här. Precis. Det här är en Maduro-cigarr då. Macanudo Black. Så att den är då fermenterad lite längre vilket gör att den utvecklar väldigt mycket smak. Och så här har du choklad, kaffe, mycket kakao, rostade toner. En väldigt trevlig cigarr. Passar bra på kvällen. Är det lite tidigare på dagen? Om man kanske inte vill ha någonting som är lika utmanande för smaklökarna så skulle jag säga att en Macanudo Inspirado White kan passa ganska bra. Den är ganska stor, som du ser, en Toro. Men man ska inte bli rädd för det. Utan den är ganska mild och trevlig cigarr. Mycket hö, läder, lite cederträ. Väldigt trevlig. Jag har ju cigarrsort som jag röker varje gång i Färjestad vinner SM-guld. Några år sedan. Jag har några kvar där också. Det har gått lite dåligt. Vad rekommenderar du för någon? Festligare tillfällen. Vid festligare tillfällen. Man ska inte rekommendera folk att röka cigarr. Men jag kan ju tycka att det är väldigt trevligt att röka en sån här till exempel. Den här är ganska komplex. Men är man van att röka cigarr. Du menar Färjestad vinner väl ganska ofta. Jag förstår åtminstone om du får bestämma. Så då blir det ju en del cigarrer. Och då kan den här vara ganska spännande för smaklökarna. Det är lite att välja på. Så är det. Men så är det här i livet. Vi är ett Stockholmsbaserat litet familjeföretag som importerar en hel del whisky men även också en hel del rom. Så vi har med oss ungefär 150 olika sorter här på mässan. Här ser jag någonting, det ser ut som det är asiatiskt till och med. Ja, det här är en japansk blended malt, det är alltså bara malt whisky från Japan som också är lagrad på japanska ekfat.
Tänker du whisky, då tänker man Skottland till att börja med och brittiska öarna, men det finns lite överallt. Absolut, vi har whisky med oss både från Japan, Indien, vi har fransk whisky med oss, även den här från England. Det där. Någon som vill ha whisky, vad rekommenderar du då för någon? Det beror helt på vad man gillar. Det brukar jag börja med att fråga, så vad gillar du? Ja, inte malt. Inte malt? Du kanske vill ha en mjuk, snäll, mild whisky. Det har jag en väldigt trevlig whisky som heter Highland Queen. Som står på hyllan där. Som jag skulle rekommendera dig. En orökig, mild, fruktig, snäll. Det här är rom i första hand. Vi har lagrad rom på den här sidan. Med lite olika åldrar. Sen har vi en romlikör där som vi värmer och serverar med vispad grädde och kanel. Och sen har vi en rom smaksatt med jordgubb som vi blandar drinkar på. Så du till mig var på 37%. Det låter lurigt. Men gott. Vad rekommenderar du för något då? Jag gillar ju våran lagrade rom. Den här är en riktig raritet. En 36-årig rom faktiskt ifrån Gran Canaria. En riktigt, riktigt trevlig rom. Absolut värd att prova. Någon cider som heter Bulmers eller? Ja, precis, precis. Så Bulmers görs ju i Herefordshire i England. Det är ju världens äldsta och största ciderproducent. De har 3 miljoner äppelträd. Så det är ungefär 10 000 ton per år som de producerar. Och de har lite olika sorter, men den som vi serverar idag är gjord på äppelcider. Och sen är det även blodapelsinjuice och blodapelsinzest som vi serverar över i. Så tillsammans med det så får man en sorbet som är gjord på blodapelsin också. Så tar man en liten tugga av sorbeten och dricker lite av cidern så får man en väldigt trevlig och härlig kombination. Eller något nytt eller någonting som har funnits? Släpptes i våras om jag inte missminner mig. Så ligger runt. Jag tänker på sorbet tillsammans med cider. Ja, det är ju mat och dryck i kombination. Det har ju väl varit en trend inom matvärlden och dryckesvärlden i en par 5-6 år. Och sen får man göra det lite roligare och dra lite mer besökare och kunna ha en USP så att säga. För att få hit lite folk. Så sorbeten, jag har ju själv lite svårt att hålla mig borta från den. Supertrevlig. Vi har funnits sedan 26 år. Vi tillverkar mycket choklad, 12 ton om året. Vi säljer över hela Europa. Just nu är vi i Karlstad. Och så Karlstad upptäcker oss. Vi är ju här också när det är en annan mässa, vinmässa. Och samtidigt numera är vi också i Paris idag. Salon de choklad. Vi säljer svensk choklad till fransmännen. Och jag ser ju här, det ser ju oerhört gott ut och fräscht och snyggt och sådär. Vad ska man dricka till det här då? Ja, alltså det mesta passar ju, men en whisky, en rom tycker jag alldeles utmärkt. Kanske en mörk öl går också bra. Ja, alltså det mesta i alkoholväg passar ju bra, men bäst är väl rom än whisky. Och så inte för mörk helt. Whisky här och lite annat också. Ja, men precis. Vi har maltwhisky här från The Lost Distillery Company i Skottland. Som har ett ganska spännande koncept när det kommer till maltwhisky. Och sen bredvid här så har vi en gin och tonic bar. Där vi har 5 olika ginsorter och 4 olika tonicsorter. Så att vi kan ju göra 20 olika kombinationer på gin och tonic. Whisky och gin och tonic, det är det som gäller? I vår bar så är det. Vad har du på bordet? Vi har på bordet idag lite öl från Tyskland, Kölsch och Belgisk. Plus vi har indiska sortiment som vi plockar in från olika delar av världen. Plus Kanada också, ölet. Om du tänker, vissa av våra produkter du finns på nästan hela landet. På bolags systembolaget. Vår Saison från Belgien. Rutterdam. Kokedam, ja precis. Och sen vår Kölsch med som satt där. Från Köln. Ja. Det är lite bred. Ja, men en av våra bästa favoriter som heter Manifesta choklad Manifesta som gör sig typ choklad från Kanada. Den har blivit en fantastisk öl kan man säga. Vi har haft den ganska länge och folk är väldigt omtyckta av folk runt hela landet. Lokalt bryggeri här, berätta lite. Ja, vi finns ju i Kristinehamn. Och har bryggt öl i 6,5 år. Vi var ju faktiskt först i Värmland av hantverksbryggerierna i modern tid. Och idag har vi faktiskt 15 sorters öl. Och vi har med oss ett antal utav dem här. Inte så mycket lättöl och folköl för det är inte så populärt en sån här tillställning. För en annan som inte är med riktigt på den här IPA-delen här.
Den har kommit senare för er också, eller? Nej, vi hade våran IPA, är faktiskt en av våra äldre sorter. Men just IPA och dubbel-IPA är ju lite sånt som har kommit på, ja, lite trender i öl kan man säga. Och det som är våran senaste, det är en dubbel-IPA då som vi kallar för Svipa, som vi gör tillsammans med Nyköping Brewing. Det är alltså en sån collaboration, så att vi gör den tillsammans. Och det är alltså Sörmland, Värmland, IPA, därför heter den Svipa. Och den är fruktig och har mycket bäska. Den rekommenderar du? Den är god. En väldig massa olika rom då, är det? Ja, visst har vi. Det här är bara ett litet urval också vad som finns. Vi har single vintage från olika öar, olika länder, olika årgångar och lagrade olika länge på bourbon och konjaksfat då. Plantation jobbar ju väldigt mycket med terroir, ursprung. Man vill visa upp jordmånen, hantverket, klimatet påverkar rommen då. Så en otroligt bredd då på rom. Vi har också 5 stycken single cask då som släpptes 10 oktober på webblanseringen då på bolaget. 199 flaskor utav varje, och det är för att fira Alexander Gabriels 30-årsjubileum som masterblender då. Det måste vara svårt att välja här för den som... Ja, det gällde att vara snabb, för de tog slut på några sekunder bara, så att de går inte att få tag på i Sverige längre då. Ja, men du har allihopa här. Vilken ska du välja, tycker du? Jag gillar ju pineapple som är handskalade ananasfrukter från La Réunion utanför Madagaskar. Väldigt fruktig. Kan man dricka som den är, eller så gör man en härlig fruktig tiki-drink på. Italien inspirerad, förstod jag. 95% Italien. Hur kommer det sig att du började där? Jag brinner för bra hantverksprodukter. Grappa, gin, vin, ost och skärk. Du har en bra bredd på allt här. Ja, försöker att finna det som ingen annan har hittat innan. Vad rekommenderar du då? Har du någon favorit? När det gäller vårt grappasortiment så har jag ju hantverksgrappa som är destillerat 4 gånger. Gjort på färsk vinaccia. Vinaccia heter ju det som du får över när du har gjort ditt vin. Och den jag har som är då eklagrad i 24 månader är gjort på färsk vinaccia inom 24 timmar. Högsta klass? Högsta klass. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.